Alltså jag fattar inte varför de kan göra. Inte kan de ju straffa oss för... Jo, det är inte vårat fel att de... Alltså, hur tänker de med det här? Det är så störande på riktigt. Och inte det är ens vårt fel. Det är inte vårt fel att det blev så här. Hej alla mina pusskurkor och välkommen till en ny video. Idag så är vi inte riktigt på topphumör för att vi är mer irriterade och arga för att alla sexor i den här vår skolas generation har fått haft en fest, en avslutningsfest som de planerar typ halva skolåret. Och sen så får vi veta att vi inte får ha den. Bara för att förra året sexor typ bjöd in en massa andra människor så det blev alkohol och inte, jag vet inte, alltså det är jättestörande för att det är inte, alltså det är ju inte vårt fel. Så det gör så att vi måste samla ihop egna pengar och hitta ett eget utrymme att ha festen. Och hur får man ens pengar som 12-åring? Jag fattar inte vad de kan göra så här mot oss. Det här har vi sett fram emot hela skolåret. Ja. Och det är ju inte vårt fel att det blev så där som det blev med dem. Jag inte orkar. Alltså, börja bara för att det blev så en gång för dem. Det betyder inte att det kommer bli så för oss. Ja, man orkar ju inte börja riktigt jobba hela tiden nu. Men vi måste, hur som helst, om vi ska ha en fest måste vi som lösa det på något sätt. Hej, men vänta. Tänk om jag ska typ ta och fråga mina föräldrar om de... typ går med på att jag städar övervåningen plus vässorna och så får jag typ 20 euro. Och så frågar du dina föräldrar och så kan andra fråga deras föräldrar. Ja. Så ska man ju få ihop ganska mycket pengar. Jo, det ska funka. Och så kan man ju gå på stan och samla pant. Ja. Det är ju jättebra. Hörni, om ni har några idéer så kommentera det nu här nere. Ja. Hur man får pengar som så här på ett 12-åringssätt inte riktigt börjar sommarjobba eller någonting sånt. För att ja, vi behöver på riktigt all hjälp vi kan få och alla pengar vi kan få. För, ja. Och vi har en hel del pengar att samla ihop. Mm. Men alltså, vad finns det några andra sätt? Men hör du? Jag har sett att folk på stan, de typ ställer sig vid någon hörn och sjunger eller gör någonting. Och de samlar ihop ganska mycket pengar om man är bra. Ja, men vänta. Jeppe kan ju typ spela fiol och Ingrid kan spela piano. Och du kan dansa. Ja. Man kanske kan lägga upp sådana skyltar att man ska föra till något ställe och typ betala för att komma och titta på det. Ja. Men det där påminner mig om någonting. Tänk om man ska ta och göra typ talangjakt. Talangjakt! Det ska vara en jättebra idé. Mm. Men man måste få alla gå med på det. Mm. Ja. Men okej, okay, kom ihåg faktiskt nu att direkt ni kommer på någonting så ska ni kommentera hit ner i kommentarsfältet. Ja, ni måste skriva ner. Vad som helst. Det kan vara typ att dansa Kalinka-dansen framför... Eller fågeldansen. Ja, fågeldansen eller strutsdansen eller vad det nu än finns för danser mitt i något köpcenter eller någonting. Ja. Skriv vad som helst, bara så att vi ska kunna få pengar på något sätt. Något enkelt sätt att samla ihop pengar. Tack för att ni tittade på den här videon. Vi syns i nästa video. Puss, hej då!